Välkomna tillbaka till denna sista danssession verkar det bli här. Sittdans är det nu som gäller. Det hade nog varit i för sig ganska skönt att dansa lite. Vi ska egentligen inte spendera så jättelång tid här inne tillsammans. Vi tänkte ha en sista samling. Många är ute och minglar och vissa har droppat av. Men vi har fortfarande kvällens mingel framför oss här uppe i baren på plan 5. Så det vi tänkte göra, jag och mina kollegor som jag snart ska presentera, är att vi ska summera lite från dagen, vad vi har upplevt. Och blicka lite framåt inför morgondagen, lite kort. Sådär. Kort presentation av er själva tror jag faktiskt att det får bli. Joakim Jordenberg, vd i utvecklingsbolaget Mindpark och har väl varit del av programrådets verksamhet vad gäller media och samhälle framförallt. Ann-Marie Eklund-Lewinder, säkerhetschef på .se, har jobbat med programmet i 13 år nu, även i år. Patrik Fältström, med för första året och jobbar med programmet och har vi tittat, hållit på med mer teknikbitar kan man väl säga. Forsknings- och utvecklingschef på Netnode. Alltså det där blir en definitionsfråga. Alla de som har varit här på internetdagarna vet att du har varit väldigt, väldigt delaktig i programmet på många sätt i många år. Det är inte första gången vi ser dig på internetdagarna. Jag tror inte jag kommenterar det. Det är något positivt, det är något positivt. Ja, helt klart. Men det är första gången jag är med i den här gruppen. Och det var roligt. Det var jätteroligt. Ja, kul. Jag tycker också det var fantastiskt roligt. Som sagt, programrådet för internetdagarna i alla fall. Jag tänker bolla över direkt till dig, Jocke. Vad är dina kommentarer och reflektioner över dagen? Vad var bäst? Vad vill du lyfta? Jag kan ju börja med att konstatera att jag blir ju så här lite, jag får ju en man-crush på Lessig varje gång jag hör honom prata. Jag tycker att han gör det fantastiskt bra. Man har läst hans böcker, man har läst allting han skriver och sett honom många gånger. Men jag tycker att när han väl står och levererar, han gör det med en sån tyngd. Jag skulle vilja ha en liten Lessig här hemma som varje dag kunde sitta på axeln på oss och påminna om de där sakerna. Jag tycker att han är grym. Sen så tycker jag att det har varit väldigt många bra sessioner idag. Jag har till exempel själv varit med och medverkat och hållit i en som heter sociala medier i offentlig sektor och en som har handlat om video på nätet och en revolution på alla sätt som vi kallar den. Och då blir det lite så här också lite varm och öm när en snubbe som Måns Adler då, som har varit med och startat Bambuserna, han står och med verkligen glöd berättar om deras demokratiska patos och vilken roll de ser att de spelar i samhällsutvecklingen idag. Det är tungt. Det är en grym tjänst, verkligen. Fler grejer. Ja, sociala medier. Du har ändå jobbat mycket med samhällsbitarna också. Ja, har du hunnit med något annat än dina egna sessioner idag där du verkligen har kunnat bara deltagit som åhörare? Ja, nu sist. Jag kom inspringande här lite sent. Det var ju sessionen om Var är brudarna? Som jag blev kontaktad av Anna Loverus tidigt i våras med den här idén och direkt nappade på den för att i motsats till kanske hur det har sett ut i den allmänna debatten så är det där någonting som jag verkligen brinner för. Jag är grymt glad att Anna kunde sätta ihop den panelen och genomföra den på det sättet som hon gjorde. Vi har sett till också, det har ju i huvudsak gått live ifrån den här stora scenen, men vi har ju med olika medel och tricks sett till att vi har kunnat sända ut live även ifrån många av de andra scenerna. Så att det passet som heter Var är brudarna, det finns också på Bambuser som man kan gå in och titta på det i efterhand. Tycker jag man ska göra. Absolut, vi ska försöka samla upp fler videos från den typen av sändningar. Jag sprang och tittade och såg att det är många som är filmade utöver de som vi har kört här inne. Så det ska bli, vi ser till att det kommer upp på sajten någonstans. Ann-Marie, samma fråga egentligen. Ja, jag måste ju naturligtvis dra en lans för Mikko Hyppönen som är en excellent talare. Fantastisk att lyssna på med lång erfarenhet och en rad war stories som man ändå kan roas av. En som han då inte berättade om i morse, men som han berättade om under middagen igår, var hur han blev av med sin hästsvans. Noterar ni det att killen med hästsvansen hade inte någon hästsvans längre? Det är bara Patrik och jag. Ja, men fattar hur det gick till. Jag frågade honom igår, har du drabbats? Ja, men vi får ta det över en öl. Så. Och sen så kröp det fram under middagen att han hade varit på deras forskningslaboratorium i Malaysia som de har där. Och där har de en välgörenhetsgala varje år och där de har en auktion och där går det iväg Xboxar och iPhones och datorer och allt smått och gott. Och det här doneras då till ett sjukhus för cancersjuka barn. Och det är naturligtvis en otroligt hedervärd insats.
Och när auktionen var över och alla hade applåderat så, här, så sa auktionsförrättaren: Mikko, kom upp på scenen. Och han, naiv som jag är, så han klev upp på scenen, inte ett ont anande. Och då erbjuder de ut hans hästsvans till försäljning. Och du vet, då står man där, då är det ungefär som liksom, ska jag säga det, men jag skiter i de cancersjuka barnen. Ska vi gå nu? De får väl klara sig. Jag vill ha min hästsvans kvar. Jag menar, det är ett signum för honom. Förstår ni? Det är som de här killarna utan hästsvans. Går inte. Så nej, men det gick ju inte att förneka. Utan det var ju bara liksom att ge sig in i leken där. Och den gick ju då till en ganska stor summa. Man crowdfundade. 71 personer gick ihop och satsade. $6,000 blev slutpriset. Men som han sa till mig igår efter den här historien, så här, I'm still pissed. Så det var ju roligt. Saknades någon nolla där? Ja, han hatade verkligen sin nya frisyr, men jag tyckte det var rätt så klädsam ändå. Det kommer nytt, tröstade vi honom med. Jag har också varit moderator på Mästarna på skadlig kod, som också var en intressant historia. Man får ju lätt intrycket av att det kryllar av banditer och skurkar och läskiga grejer. Och det gör det väl kanske på ett sätt. Men i stort sett så är det ju ändå så att det mesta som händer på nätet är bra och positiva och trevliga saker. Och det ska man inte heller glömma bort. Samtidigt som man naturligtvis ska vara medveten om att det finns risker och de ska man hantera. Säker DNS var ju också någonting som vi var inne på. Hur vi i Sverige kämpat med det. Och faktiskt legat i framkant egentligen i alla år. Nu har vi blivit lite omkörda i antal signerade domäner och sådär. Men jag tror fortfarande att vi har samlad erfarenhet som är världsunik, som de brukar säga, de här försäljarna av dylika saker. Världsunik kompetens. Eller vad säger du, Patrik? Absolut. Vad är mer att tillägga? Nej, men stanna där. Mm. Patrik, vilka sessioner har det varit som har hjälpt mest idag? Ja, för mig har det varit, blev det ju utkastad direkt i en session angående trådlöst nät. Oh. Och det var ju parallellt med att jobba med det här trådlösa nätet. Så att det blev ju lite, och dessutom hade jag, förutom mig själv då, 4 andra bra talare. Och alla ville prata länge, inklusive jag själv, så jag satte mig själv sist. Och så var det bara lunchen efter, så jag kunde prata länge som helst om andra var snälla. Men du får ju fortsätta prata nu, å andra sidan. Så. Ja, jag bubblar ju på hela tiden, det vet ju alla. Och så är det mycket lättare när man är i programkommittén också. Så. Nej, men det jag egentligen vill påpeka, det är inte bara vad som hände idag, utan det är också vad som hände igår. Jag var med under den här Internet Discovery Day tillsammans med Jocke. Och Johan Jörgensson, och det han har gjort, det är helt fantastiskt. Hoppas ni var, några av er åtminstone var här och såg alla dessa som pitchade för sina bolag. Och ett av dem var ju en... det här är ju rätt pinsamt, va? Jag och namn. Martin Källström och Memento. Ja, just det. Memento jag tänker på naturligtvis. Som idag öppnade på Kickstarter, och de fick ju sina pengar på, var det 3 timmar och 4 minuter? Just. Var det inte 4 timmar och 12 minuter? Ja. Jag vet inte, men de är ju 100... Alltså i Kickstarter, det är ju inte alla som lyckas få sina pengar ens i Kickstarter. Och det är ju flera som kämpar i flera månader, eller flera veckor för att få pengarna, även de som har lyckats. Så det här är ytterligare då, som du säger, Ann-Marie, att det visar ju att vi har folk, vi har bra folk och vi kan göra bra saker. Och det tycker jag lyser igenom, och det tycker jag också om vi går tillbaka till talarna i morse. Också i det statsrådet Anna-Karin Hatt sa, och efterlyste ju samma sak. Att ta vara på den typen av kunskap och de personer vi har och samarbeta med. Och det är det också som hänvisar då till Gulan. Och det blir väl ett svårt arbete. Att alla förväntar sig att han ska lyckas, kanske inte lösa problemen naturligtvis. Men han har ju bara på deltid. Men åtminstone kunna hitta ett bättre sätt att få alla oss att... Alla vi som håller på med internet, alla vi här och många fler att jobba ihop. Och nu är dessutom Digitaliseringskommissionen på Twitter, såg jag eftermiddags. Just det. Man följer dem där. Jag vill knyta an ändå till Internet Discovery Day. Memento. Först och främst så jag gissar att det fortfarande går att gå in på Kickstarter och stötta. Det är väl inte för sent att backa? Nej. Utan de gick ut och sa, de sökte $50,000 som de fick ihop, och de höjde då till en extended pitch på 150,000. Ja. Så däremot är de första, vad det nu var, 1,000 kamerorna, de är ju sålda. Mm. Okay. Men det är en extended pitch pågår ju nu, så det är bara att hjälpa till. Kanon. Men vi har också en session imorgon, Jocke.
som relaterar till Internet Discovery Day. Precis, som knyter an väl till hela den här startup-svängen får man väl säga, och Memoto då framförallt. Imorgon så har vi en pitch, eller en session som ligger efter lunch tror jag, som heter The Swedish Startup Mafia. Som naturligtvis är en liten ordlek då på The Swedish House Mafia. Där vi tycker att vi faktiskt på startup-området också har en hel del superstars. Och på den sessionen så kommer ledas av Annika Lidner. Jag kommer att sitta som någon slags länk ut till publiken utanför Waterfront. Och i panelen så kommer vi då ha Mattias Miksche, Stardoll, men också tunga börsstyrelser. Så han ska representera den som har kommit en bit på vägen. Vi har Andreas Eni från före detta Spotify, numera Rap, som ska illustrera. Han blev ju dessutom utpekad av en tung investerare nyligen till en av de här stora nya världsförbättrarna. Ja. Liksom så här en att hålla ögonen på. Och Jin Moen ifrån Uribo heter det, va? Fantastiskt kul grej. Jag tror att vi kommer att få se lite dans på scenen imorgon också under den sessionen. Och de kan man också se mer av ute i utställarytan om jag inte helt. Precis, jag tror man kan gå ut där ute och testa och dansa också. Mm. Absolut. Det var ett inspel där, apropå du tog upp entreprenörskapsfrågorna. Men fler grejer från dagen utöver bygga trådlösa nät som vi ju såg fram mycket ligger mot mig också. Ligger mig varmt om hjärtat. Ja, precis. Mig med kan jag säga faktiskt. Nej, men jag tycker att dagen framförallt var en väldigt bra start. Jag nämnde ju Gulan då, han pratar ju imorgon bitti. Till exempel. Ja. Och, så jag ser verkligen fram emot det. Och en annan som ska prata är Karin Ahl också, ordförande efter Tåg Council. Och då får vi så att jag hoppas verkligen, och nu reser vi förväntningarna här, att vi får höra lite mer liksom hard facts, hur ligger det till egentligen? Vad har vi för problem och vad ska vi göra? Så att jag ser verkligen fram emot idag. Dagen har för mig byggt upp liksom en väldigt intressant morgon då. Mm. Och efter den sessionen, inledningssessionen där Gulan och Karin och även Peter Eklund från HBO Nordic pratar, så har du ytterligare en session. Precis, om robusthet. Precis, då ytterligare då en follow-up session om robusthet. För jag menar, många säger att det är problem med nätet här, men vi ska komma ihåg att förra året hade vi ett kabelbrott som gjorde att det blev liksom trassligt. Och vad vi ska prata är robusthet. Alltså det är en annan typ av säkerhet. När folk pratar om säkerhet så pratar man ofta om kryptering och avlyssning, att man inte kommer åt varandras lösenord. Men en sak som jag jobbar med egentligen är inte den typen av säkerhet, det är mer Ann-Maries sak. Det är istället att när man väl vill skicka trafik så ska den komma fram. Om jag vill skicka ett IP-paket så ska den komma till dig. Och det är vad jag kallar robusthet. Mm. Så att det här kommer vi att ha en session imorgon som kommer bli rätt intressant. Framförallt efter de här keynote-talarna på morgonen så tror jag det finns rätt mycket som... Det kanske till och med finns en del som vill ändra i sina presentationer. Det får vi hantera. Ann-Marie, din morgondag, hur ser den ut? Min morgondag. För det första ska jag nämna att årets hälsolägetrapport har publicerats och finns i .se:s monter om man är nyfiken på hur det ser ut i år. Jag kan väl snabbt säga då att det ser bättre ut i år än det gjorde förra året, men det finns fortfarande väldigt mycket kvar att göra. De vanligaste problemen är fortfarande de som vi inte behöver ha. Apropå robusthet. Ja. För få namnservrar som inte följer standard och lite så. Så det kan man väl undvika. Rekursiva namnservrar fortfarande 10%. Kommuner och statliga myndigheter är de som står för det. Don't. Gå hem och gör rätt. Så. Och jag kommer att ha några exempel på min session också. Ja, på sådana som bra. Jag bara förstår inte. Regeringskansliet, jag behöver inte säga mer. Ja, den såg jag. Nej, ja, helt fantastiskt. Men annars så tänkte jag faktiskt gå på det här med robustare internet, kan jag säga. Men eftermiddagen är ju spännande. Vi har ett dubbelpass där som är ett jättestunt kan man väl säga med Cyber Security Center. Och ni har sett de här mörka kostymklädda snubbarna i hörnan där borta som man knappt vågar närma sig för man vet inte om de smäller av på en gång eller om det. Men det kommer bli otroligt intressant. Det är alltså en skrivbordsövning kan man säga, cyberkonflikt. Och de kommer då ha tre scenarier som utspelar sig och man kommer hantera det på scenen och det kommer så småningom också att komma ut en lessons learned. Jag tycker det ska bli extremt spännande, måste säga. Jättekul. Ja, verkligen. Alltså cyber conflict escalation exercise imorgon nere i C3 som startar på eftermiddagen. Mm. Som också berördes en hel del av Mikko i morse faktiskt, som knyter an till det. Swedish Startup Mafia, solklart för dig, Jocke. Spana in något annat.
Alltså på förmiddagen, jag måste slå ett slag för en session på förmiddagen som heter Det fria ordet, men vem har ansvaret? För att på alla sessioner som jag har varit med på idag så har man kommit att tangera det här med ena sidan yttrandefrihet och öppenhet som vi pratar om väldigt mycket nu. Men också att vi idag kanske måste börja fundera på hur vi ska hantera ansvarsfrågorna. Alltså i det tidigare publicistiska samhället så var det ganska klart. Vi hade liksom ansvariga utgivare och vi hade väldigt, som jag säger, satta modeller egentligen för hur vi skulle hantera och utkräva ansvar. Att det håller på att gå sönder lite grann. Och jag tror inte att den lösningen bara kommer ur juridiken eller bara kommer ur något särområde, utan då har vi faktiskt satt ihop en session imorgon där vi har juristen Mårten Schultz, vi har filosofen David Brax och vi har antropologen Katarina Graffman i en helt fantastisk session som jag tror kommer att rocka. Och sen på slutet så släpper vi in vad heter han, Jonas Nordling också, Journalistförbundets nya ordförande, för att lite grann försöka alltså, få med den gamla traditionella sfären också. Det tror jag blir grymt häftigt. Ja, håller med. Och vad gäller öppenhet så vill jag hålla med Jocke att det har vi sett i alla sessioner. Och då vill jag ju också reflektera tillbaka på den lunchsessionen som var om frihet på nätet. Och de andra diskussionerna som vi haft både om nätneutralitet och även om Wicket, den stora ITU-konferensen. Mm. Att just det här med frihet, möjlighet att kommunicera och vem som kontrollerar vad, vem har ansvar för vad. Det genomsyrar alla sessioner tror jag. Så att det tror jag blir... Det nya svarta, om det inte är det. Det blir svartare än svart. Det är mörkare än mörkt, svartare än svart. Får man ställa frågor också? Till vem? Till Ann-Marie. Ja, det går. Du var rädd att jag skulle ställa en fråga till dig. Precis, det är inte okej. Jo, hör du, Janne. Vad gjorde du i natt? Den här biljetten, jag slipper fråga. Nej, inte okej. Nej, men det får ju omkring någonting på Twitter idag om att... internetdagarna.se var utsatta för en DDoS-attack. Mm-hmm. Ja, alltså det där det är ju ingenting som är bekräftat eller styrkt. Ja, vi hade problem med sajten, sen får vi utreda vad det beror på. Det var väldigt politiskt. Men å andra sidan är det ju korrekt. Men låt oss spekulera vidare. Du behöver inte säga något. Låt oss spekulera vidare. Titta på frågan och kanske återkomma till den. Okej, vi kan ta det i nästa panel då. Okay. Absolut. Men du var inne på nätneutralitet. Där har vi faktiskt en rejäl panel imorgon som också, den kommer vara här inne som sändas med bland annat Sean Chaxell från tidigare Skype, idag Microsoft. Den leds av Jan Flodin på verksam i ISOC-SE. Med flera, bland annat Luigi Gambardella som tyvärr bara är med på distans men ändå ordförande för Etno, intressant att höra hans syn på nätneutralitetsfrågan, helt klart. Alltså. För bara lägga till varför jag är så försiktig med att uttala mig. Jag visste det skulle komma. One more thing. Nej, men för 2 veckor sedan så gick i början på oktober den här fantastiska veckan där det bara robblade hela vägen på nätet och det var DDoS-attacker överallt. Och framförallt under måndagen så var det Telias IP-telefoni gick ner, Pirate Bay gick ner, PRQ gick ner, SJ hade problem och alla skrek DDoS-attack. Och då var det inte i något av de fallen en attack, utan det var SJ hade tekniska problem, de sköt sig själva i foten. Gud, The Pirate Bay hade elförsörjningsproblem, sköt sig själva i foten. PRQ vet vi, det var en polisräd, det var ju ingenting annat. Och Telia Sonera fick problem med sin IP-telefoni av en planerad uppgradering, sköt sig själva i foten. Så vi behöver inga fiender. Vi klarar helt och hållet på egen hand. Ja. Nej, Det var dessutom jag, Ann-Marie ringde mig när det höll på lite. Det var ju massa prat och Aftonbladet sa ju att det var krig och allt vad det var för någonting. Och då ringde Ann-Marie mig och frågade då när jag är på Netnode. Hörde nu, vi på .se, vi ser ju ingenting här alltså. Och jag menar, det är jättetråkigt för de som drabbas. Men hur är det med på Netnode? Hur är det med knutpunkterna? Jag kan inte se någonting. Då är vi överens om att så länge kanelbullens dag trendade på Twitter, då är det rätt okej. Okay. Där har vi ett nytt mått för... Så ett som ändå kanske lite relaterat till fria ordet, vi har .se har precis släppt en ny guide, vi släpper en massa internetguider på olika teman. Den senaste som kom handlar om källskydd i en digital tillvaro. Det är titeln på passet imorgon, ska jag helt ärlig, så jag är osäker på om det är den exakta titeln på guiden. Men det handlar om i alla fall hur man måste skydda sina uppgifter för sina källor och uppgiftslämnare. Vi har Fredrik Laverin, Sus Andersson, Petra Jankop, Pitcha, Andreas Jonsson, Olof Karlsson och Per Trehörning som kör en session imorgon på det temat. Det ska bli spännande. Det blir mycket jobba som utifrån journalisters perspektiv. Det blir tekniska perspektiv på det. Vilka verktyg kan man använda? Hur går det till? Vad måste man tänka på?
Och sen sessionen att helt klart se fram emot med en mängd andra såklart. Inget tvivel om den saken. Jag tycker det är särskilt roligt just att man ägnar den frågan uppmärksamhet, eftersom vi har ju påpekat det i hälsoläget-rapporten. Ja. Väldigt många gånger just det här att man hanterar e-post oskyddat. Den passerar fram och tillbaka över Sveriges gränser. Ingen krypterar. Och det är fullständigt omöjligt egentligen att skydda källor med den hanteringen. Så att det, där tycker jag det är väldigt glädjande att det här har gått framåt. Verkligen. Så får vi se hur bra man faktiskt blir på det. För det är nog inte snutet ur näsan, tror jag. Nej. Många områden svåra att jobba med. Det gäller att man ändå vill gå framåt med dem och utvecklas. Det är någon form av grundförutsättning. Ja, visst, jag har inte gått igenom hela än, men det är helt klart intressant. Ja, som sagt, det börjar nog bli dags för att runda av och dra sig upp mot mingel snart. Eller har ni mer att tillägga? Vad känner ni? Peter Kranz har bjudit 500 spänn för våra hästsvansar. Jag tror att det är nog ett skambud. Nej, det är inte dåligt. Crowdfunding, kom igen nu. Gå ihop allihopa. 500 var så börjar vi närma oss. Från alla deltagarna. Och inte till er. Alltså. De går ju direkt då till... Mer öl till folket. Jag kan bara säga också, jag tycker det här passet som ni var inne på, det här Cyber Conflict Escalation Exercise. Jag hade ju förmånen första kvällen här, det var väl i söndags, som jag fick käka tillsammans med de här marinsoldaterna. Alltså, de är inte så farliga som de ser ut. Utan jag tror att det blir en rätt så häftig övning faktiskt. De är väldigt, väldigt fokuserade. Verkligen. Så den avslutar vi med imorgon. Just det. Yes. Absolut. Tillsammans med en mängd annat återigen. Ja. Det är verkligen... Vi har ju en liten grej då. Absolut. Ja. Jag tänkte helt klart låta er göra er lilla grej. Det är så lilla grej. Jag och Ann-Marie sitter också i styrelsen i föreningen Snus. Och vi delar ut varje år föreningens IP-pris. Och jag läser från diplomet. IP-priset 2012. Föreningen Snus, Swedish Network User Society, har nominerat och valt denna person till mottagare av 2012 års IP-pris. Personen får detta pris för hans mångåriga arbete med den svenska delen av internet. Under sin tid som ledamot i regeringens IT-kommission myntade han begreppet 5 megabit per sekund till alla i hela Sverige för kostnaden av ett busskort. Får jag välkomna på scenen Hans Wallberg. Varsågod. Tack, Ann-Marie. Varsågod. Det är väl förtjänt. Vet du, när jag skrev lite grann och hjälpte till så skrev jag 50 megabit. Det kan ju inte vara bara 5, men det var ju det var faktiskt... bara 5 på den tiden. Det är ju 10, 11, 12, 15 år sedan. Ja, ja just det. Så därför kör vi 10 gigabit i universitetsnätet idag. Ja, fantastiskt. Det bara det är värt en applåd. Ja. Och alla ni som vill passa på att prata med Hans, gör det. Han har 1000 och åter 1000 historier. Och det passar vi bra att ta det framåt minglet upp, eller på vägen dit. Så. Absolut, jag tror det är verkligen dags för det. Tack för den här dagen så länge. Se fram emot imorgon. Och nu är alltså minglet uppe i baren på plan 5. Man går ut här och sen är det en trappa upp. Varsågoda.